Och då så är finansministern här. Välkommen hit, Elisabeth Svantesson, Moderaterna. Tack så mycket. Och välkommen också Mikael Damberg som var tidigare finansminister, Socialdemokraterna. Tack så mycket. Ja, Elisabeth Svantesson, redan så är det många som har det tufft ekonomiskt. På vilket sätt kommer den här vårändringsbudgeten att hjälpa dem och svensk ekonomi? Två saker. Dels att vi stöttar dem som har det allra tuffast. Det är barnfamiljer med bostadsbidrag. Det är ett väldigt träffsäkert sätt. Vi höjer det och förlänger det. Men sen är det också sammantaget att vår budget inte driver på inflationen. Därför att om inflationen fortsätter, det vill säga att priserna fortsätter att öka, räntorna fortsätter att gå upp och allting blir ännu dyrare. Det är det sämsta som vi kan göra både för svenska hushåll och för svenska företag och för svensk ekonomi. Så det är en stram budget för att hålla igen helt enkelt? Ja, vi gör ju det som krävs och behövs. Vi stöttar de sämst ställda. Vi ser också till att vi förebygger för unga att inte hamna i kriminalitet. Vi ser till, som ni också säger här, att stärka försvaret. Vi gör viktiga satsningar, men just nu kan man inte blåsa på, som man brukar ibland säga, som man kan göra i andra lågkonjunkturer, därför att då skulle inflationen bli ännu högre. Därför får man vara återhållsam, göra en sak i taget och rätt sak i rätt ordning. Återhållsam, Mikael Damberg, du har tvärtom då kallat det här för en förlorad budget. Vad menar du med det? Ja, men regeringen gjorde ett antal vägval i höstas som var misstag. Man valde att strypa utbildning och arbetsmarknadspolitiken på väg in i en lågkonjunktur. Man valde att inte kompensera kommunerna och regionerna som vi har här nu, som riskerar stora besparingar i både sjukvård och skola. Och sen valde man att inte se den verklighet som många hushåll drabbas av, där de, väldigt många barnfamiljer, vanliga människor som arbetar, har väldigt svårt att få ekonomin att gå ihop. Istället valde man stora skattesänkningar för de med höga inkomster. Och det var felaktigt. Vad hade du gjort annorlunda då, om du hade varit Elisabeth Svantessons skor? Ja, men då hade vi inte valt att sänka skatter med 13 miljarder som gör att en riksdagsledamot skulle få en skattesänkning, fick en skattesänkning i år med 1000 kronor i månaden. Vi hade riktat de pengarna istället mot välfärden för att garantera den dubbla de generella statsbidragen, men också till exempel viktiga insatser för att till exempel höja barnbidragen tillfälligt, för att det är väldigt tufft för vanliga barnfamiljer att få ekonomin att gå upp. Elisabeth Svantesson. När det gäller Sveriges kommuner och regioner så var det ju så, är det så att det här året så stärkte vi den sektorn med 12 miljarder. Det är alltså en tredjedel av hela höstens reformutrymme. Så det var en stor satsning och vi återkommer självklart till hösten med hur nästa års stöd kommer att se ut. Det är jättetufft för många hushåll, tufft för många företagare och det är också väldigt tufft för många kommuner och regioner. Och det gäller att göra, som jag sa, rätt sak i rätt ordning. Men vi stärkte välfärden, vi stärker nu också barnfamiljer ytterligare. Det gjorde vi också i höstens budget med mer än Mikael Damberg gjorde. Så att det här är rätt avvägd budget. Vi gör rätt sak i rätt tid och det allra viktigaste, återigen, att pressa tillbaka inflationen. Jag tycker det är helt rätt att pressa tillbaka inflationen, och tyvärr har ju regeringens agerande, både med elstödet som är så försenat till företagen, bidragit till att företag har justerat upp priserna onödigt mycket. Vi har också haft matpriser i Sverige som har stuckit högre och mer än våra nordiska grannländer, trots att regeringen tvingades pressas till att agera i den här frågan. Men jag vill komma tillbaka till frågan om att det blir väldigt akademiskt. Det låter som att finansministern är nöjd. Verkligheten där ute är att skolan står inför stora besparingar. 17 av 21 sjukvårdsregioner budgeterar negativa resultat i år. Det är sjukvården och skolan som blir krockkuddar för regeringens politik, och dessutom de fattigaste barnfamiljerna, många fler än de som har bostadsbidrag, har väldigt svårt att sätta näringsriktig mat på bordet. Elisabeth Svantessons svar på det då, det är ju bland annat att det skulle då spä på inflationen, det som du vill göra. Vad är ditt svar på det? Nej, men det handlar om att göra tuffa prioriteringar. Då måste man välja bort vissa saker och välja till saker och ting. Och då bör man välja barnfamiljerna i det här läget, därför de har en väldigt tuff ekonomisk situation. Och att regeringen inte ens kan ge besked om vad som händer med statsbidragen nästa år, det gör ju att när ni i höst sen kommer med något besked, då kanske de här lärarna redan är uppsagda. Då kanske de här besparingarna redan har verkat ut i ekonomin, och då skapar ni en välfärdskris. Kanske till och med i onödan. Elisabeth Svantesson. Låt mig bara komma tillbaka till barnfamiljerna. Jag träffar många som kämpar. Det är barnfamiljer, men det är också långtidsarbetslösa. Det är väldigt många som har det tufft just nu. Och det jag gör och det vi gör, det gör vi för att det ska bli bättre. Om inflationen fortsätter på den här nivån, det vill säga att priserna bara fortsätter att öka, då blir det väldigt problematiskt. Och när jag har lyssnat på Socialdemokraterna och andra partier i oppositionen idag, så hör jag ju en mängd olika saker som man vill göra. Och det jag vet,
det är att det där kommer att blåsa på inflationen. Om man inte finansierar det, då antingen blåser man på inflationen med allt det som Mikael Damberg säger, eller så får man höja skatter, som ni gjorde i höstas för 1 miljon människor som arbetar. Det är bara de två vägarna som finns. Hur ska det annars finansieras? Ja, svara på det då, Mikael Damberg, just när det gäller finansieringen och vilka skatter du vill finansiera med. Ja, men nu ska vi gå igenom vårt budgetalternativ och den 2 maj ska vi presentera det. Men vi kommer att ha fokus på de utsatta barnfamiljerna, de ensamstående, kvinnorna mycket som är väldigt pressade, som idag uppger att de, trots att de arbetar, inte kan sätta näringsriktig mat på bordet. Och då är det vår prioritering och då får vi titta på finansieringen. En sån sak som regeringen har slarvat bort, det är ju hela regleringen av övervinsterna i energisektorn. Där Sverige blev sist och sämst på att ta ut de här övervinsterna och föra tillbaka dem till hushåll. Det har övriga Europa lyckats göra. Svenska regeringen lyckades inte med det. Så det är ett sånt exempel där regeringen återigen var sist och sämst. Jag vill också bara fråga när det gäller de här miljarderna till kommuner och regioner. De kommuner och regioner som inte får ihop det, vad är ditt råd till dem? Hur ska de, vad ska de spara på om det är så att pengarna inte räcker? Men jag vet att det är väldigt tufft just nu. Jag vill bara påminna oss om att vi har den högsta inflationen på 30 år. Och Sverige har det och många andra länder runt om. Och i hela världen finns länder med väldigt hög inflation just nu. Och vad ska man göra då i kommuner och regioner när pengarna inte räcker? Men min poäng är att staten kommer inte, dessvärre, att kunna kompensera varken hushåll eller stat och regioner och kommuner för allting. Men vi gör stora insatser för de mest drabbade barnfamiljerna. En ordentlig höjning nu. Vi gör en satsning på 12 miljarder innevarande år för kommuner och regioner. Och jag kommer att återkomma till hösten. Jag har fått igenom 3 budgetar i riksdagen. I alla dem har jag förstärkt kommuner och regioner. Det kan man vara lugn att vi kommer att fortsätta att göra. Men jag har svårt att förstå varför just barnbidraget som skulle gå till många föräldrar som inte behöver just det skulle vara träffsäkert. Det är dyrt och det är inte träffsäkert. Se till istället att stöd det förslag som vi har med att höja bostadsbidraget till dem, alla de ensamstående mammor som idag kämpar. Det Mikael Damberg säger sig vilja göra är då bland annat att omfördela. Du kan ju tänka dig högre skatter då för de som har högre inkomster. Framförallt på de övervinster som har skett i energisektorn. För energikostnaderna har inte ökat för att producera el i Sverige. Däremot har vinsterna ökat och ta tillbaka de vinsterna till svenska folket. Precis som övriga europeiska länder har lyckats göra. Men du har också pratat om brytpunkten när det gäller statlig skatt. Ja, det var förut. Det var bara för några månader sedan och den budget som ni faktiskt har lagt för det här året. Men några då, vad jag skulle komma till är att det finns de som har efterlyst och tvärt emot Socialdemokraterna att de ska sänka skatterna eftersom ni är Moderaterna. En av dem är din tidigare partikollega Benjamin Dosa som idag är vd för Timbro. Så här säger han. Det som behövs nu det är ju reformer för att kickstarta ekonomin. Framförallt att göra det mer lönsamt att gå från bidrag till arbete. Och den typen av reformer ser vi överhuvudtaget inte i den här regeringspolitiken. Tvärtom så ser vi att man lägger mycket pengar på att höja bidragen som då gör det mindre lönsamt att jobba. Jag är definitivt besviken. Jag var besviken på förra budgeten och jag är besviken på den här budgeten. Och nu måste det faktiskt bara hända saker i regeringens ekonomiska politik. Benjamin Dosa, han säger att han är besviken. Han frågar sig till och med idag, vad fan fick jag för min röst? Vad är svaret till honom och alla andra som förväntat sig att Moderaterna ska sänka skatten? Ja, men först ska jag gärna påminna alla om att förra året, så 2022, så sänkte ju vi tillsammans med Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna skatten för människor som arbetar. Det är värt att påminna om. Vi kommer att göra det igen under mandatperioden. Det är väldigt viktigt. Många löntagare också har fått en reallönesänkning nu. Eller alla har ju fått det. Därför är det viktigt att sänka skatten och göra mer lönsamt att jobba. Vi återkommer en budget i taget, en reform i taget. Men man kan vara lugn på att vi kommer att sänka skatten för samhällsbärarna i Sverige. Det kan man definitivt vara lugn med, men allting har sin tid. Och just nu är den absolut prioriterade uppgiften att pressa ner inflationen. Därför att det är löntagarnas allra värsta fiende. Mikael Damberg, Benjamin Dosa, han har tidigare till och med beskrivit regeringens ekonomiska politik som socialdemokratisk. Kan du se att det ligger någonting i det? Att det egentligen så är det inte så stor skillnad mellan er. Nej, jag tycker det är fel. Det finns ett par reformer som regeringen har genomfört. Till exempel förlängningen och förbättringen av bostadstillägget till de fattigaste barnfamiljerna. Det var från början en reform från oss som de har utvecklat. Ibland berömmer sig finansministern för att garantipensionerna är högre. Det röstade Moderaterna och Sverigedemokraterna emot innan valet. Att A-kassan inte sänktes, det var ju bra, men det var ju vi som hade höjt A-kassan. Så det finns ett par moment där man inte har försämrat. Men däremot så finns det ju ingen, till exempel jobbpolitik kopplat till utbildning. Man drar ner på yrkesutbildningarna när näringslivet skriker efter arbetskraft. Och framförallt, jag känner mig inte lugn för de
många barnfamiljer som nu kämpar med sin ekonomi som inte får något stöd från regeringen och dessutom Tack. Att välfärden kommer att bli krockkudde för regeringens politik. Tack Mikael Damberg. Du håller inte med Benjamin Dosa. Tack så mycket också Elisabeth Svantesson. Tack.